Då har vi kommit till Björkås trappa. Nu ska vi ta oss upp på toppen på berget. Nu har vi kommit ungefär halvvägs upp på berget. Och vi fortsätter uppåt. Nu har vi kommit upp till toppen och ska ta en visa en liten vy över Vargön. Från toppen av berget. Där nere har vi Halvi idrottsanläggning. Och nu var vi på väg ner igen. Nu har vi kommit till Brudslöjan, eller Skäktefallet som det också heter. Och här har vi Nordkrokens badplats.